Svensk industri har en stark tillgång och det är att man befinner sig i en nation av väldigt avancerade digitala användare. Jag tror att den här svenska befolkningen sätter ett utvecklingstryck på våra svenska företag som kommer forma deras gränssnitt till att hantera väldigt avancerade användare. Och de här avancerade användarna kommer dyka upp i andra länder så småningom när de kommer i kapp. Och helt plötsligt så kan ju svenska innovationer och svenska företags gränssnitt vida slå ut inhemska gränssnitt och helt plötsligt ha en kraftig konkurrensfördel så småningom.